Vad anser du att du var bra på? Vilka var dina styrkor? Ja, nej men som brottare, det finns ju, åh, det är så otroligt komplext, men framförallt så var jag väldigt teknisk. Jag började ju redan som 7-åring, och vår tränare var alltid så noggrann med att vi skulle kunna kasta alla grepp som finns i stort sett, och du skulle kunna kasta lika bra åt vänster som åt höger då. Så att det nötte vi in från, bankade in i ryggmärgen från tidig ålder då. Så att det var väl en av mina styrkor, att det var väldigt tekniskt, och sen var jag väldigt explosiv också. Så det var väl också en av mina styrkor då. Men då har man ju också ofta en svaghet när man har snabba muskelfibrer, och det var ju att man inte var lika uthållig då. Så det fick jag ingen gratis, där fick jag jobba väldigt mycket. Jag tycker jag hade ett väldigt bra självförtroende, och jag trodde på mig själv, och jag var väldigt målmedveten. Jag var fokuserad och var beredd att arbeta väldigt hårt för att bli väldigt bra. Så det var väl en av mina styrkor. Men sen är det sådär, jag menar, självförtroende, det är en färskvara. Man påverkas lätt av hur det går och sådär. Och det är klart att man hade perioder när det sviktade också då. Men började jobba ganska sent i min karriär, men så började jag jobba väldigt mycket mentalt. Det gav en enorm effekt tycker jag, att kunna plocka fram det där och vara som bäst när det verkligen gäller, när de stora matcherna kommer och stora finaler och så. Så det var en träning, det är en träningssak också då. Så att när allt går bra, då har man det där bara, då finns självförtroende och flyter där. Men sen när man stöter på hinder, då börjar man tvivla lite och fundera mycket och så där. Så att då kan man tappa lite av sitt självförtroende, men tack och lov så går det att jobba och bygga upp igen då. Hur jobbade du med din mentala förmåga? När jag blev intresserad med väldigt mycket av mental träning, det är ju ofta så när man hamnar i en svacka. Jag var ju den här jättetalangen som alla sa, kan komma vinna allt som går att vinna, och det gick fram tills jag var junior. Jag blev Europamästare, världsmästare, jag blev den mest meriterade junioren som Sverige hade haft. Men sen blev jag senior, och det gick inte så där spikrakt. Jag gick långt på vissa turneringar, men inte hela vägen och så där. Och då förstod jag att jag måste börja jobba även mentalt. Det går inte bara att vara fysiskt stark, utan jag måste vara mentalt stark också. Så då började jag jobba väldigt mycket med, läste böcker, jag började intressera mig, jag tittade och lyssnade och tog hjälp av de som kunde det här, som jobbade mentalt. Så jag började jobba bland annat med visualisering, affirmationer, triggers, modellträning, massa olika mentala övningar då, som byggde självförtroende och även ger en personlig utveckling då. Så att det är någonting jag har haft nytta av i hela mitt liv tycker jag, även efter min idrottskarriär, att jag jobbade mycket mentalt, och där många ser mörker, att det inte finns några utvägar, där brukar jag se möjligheterna. Så att det är någonting som jag har lärt mig genom åren, genom att jag jobbade mycket mentalt. Vad önskar du att du hade gjort annorlunda? Ja, det är ju sådär, det är alltid när man pratar med folk som har varit elitidrottare, så är det ofta när man blir visare med åren, och man hör ofta folk säga så här, men ja, tänk om jag visste det jag visste idag, oj vad bra jag hade varit när jag var aktiv. Men tittar man i backspegeln så, jag hade ju, det jag hade problem med, det var ju ofta konditionen. Mina motståndare, de var ju ofta livrädda första halvleken eller ronden då, så de höll sig undan och försökte att förflytta sig så att jag inte skulle få tag i dem. Och att jag hoppades på att jag skulle bli trött. Så att jag önskade att jag hade haft en tränare som kanske hade jobbat lite mer grenspecifikt med mig och verkligen nött på min kondition. Vilket jag gjorde senare då. Men det gick många år där jag ibland inte orkade. När jag mötte några av de bästa i världen så orkade jag inte hela matchen. Jag hade inte riktigt uthålligheten då. Så att det var någonting jag verkligen lärde mig. Och jag också intresserade mig mycket och började läsa mycket och lära mig om hur jag skulle toppa formen. Jag kunde vara lika bra så jag slog alla de bästa i världen på de mindre tävlingarna. Men sen när mästerskapen kom så i början då, så hade jag svårt att slå dem när jag kom fram, när det var finaler och semifinaler, de här stora matcherna på stora mästerskap då. Så det var någonting jag också lärde mig och utvecklade sen, så att jag även kunde, ja, nå mina drömmar och mål då och bli bäst i världen. Men det var någonting jag önskade att jag kanske hade nött på tidigare och lärt mig tidigare och haft en tränare som hade hjälpt mig och väglett mig. Har du något du skulle vilja gjort annorlunda vad det gäller inställningsmässigt eller mentalt? Inte inställningsmässigt, det tycker jag. Jag hade alltid ett jäkla driv och var beredd och jag kämpade stenhårt liksom. Jag skulle vara bäst på varenda övning. Det var varenda träning ville jag vara bäst och liksom allt var en tävling. Så att just min inställning, det var en av mina styrkor. Men sen så var det här mentala, precis som jag var inne på tidigare lite, att det kom svackor i karriären. Det kanske inte gick riktigt som man hade hoppats och trott.
och där man började tvivla lite. Men även där, man lär sig och man utvärderar och man blir bättre. Så att jag började ju jobba mentalt och det gav ju en enorm effekt. Det är ofta det som är avgörande där på toppen bland de absolut bästa. Det är det där att kunna plocka fram det där när man som bäst behövde det. Så ja, det är lätt kanske att man hade börjat lite tidigare med mentala träning och hade förstått den. Det var ju någonting som man kan prata om. Det var något hokus pokus när man själv växte upp och man var yngre och sådär. Mental träning, vad är det? Men idag så vet man ju, inte minst det här med visualisering som har blivit väldigt populärt, inte bara bland idrottare utan där man jobbar med målbilder och ser sig själv lyckas med saker och ting då, som man har sett har en påverkan och förbättring av prestationsförmåga. Vilka tips skulle du ge till någon som vill få ut det bästa av sig själv? Ja, det finns ju många tips igen. Men jag tycker framförallt att försöka individanpassa och verkligen stanna upp ibland, utvärdera. Vad kan jag göra bättre? Vad behöver jag förbättra? Vilka förbättringsområden har jag? Ofta så kommer man in i sig lite lilla ekohjul där och man bara gasar på. Man kör samma sak som man kört dag ut och dag in i många år. Och man tränar exakt likadant som alla andra. Ibland bör man kliva ut den där boxen och titta lite bredare och se vad behöver jag förbättra, vad kan jag göra annorlunda, vad kan jag göra bättre. Så att det var någonting jag jobbade mycket med under min karriär och tillsammans med mina tränare såklart, att man utvärderade hela tiden och tittade på vad kan jag göra bättre för att bli ännu bättre. Vilka kan jag träna med? Kan jag träna med de bästa? Behöver jag förändra min stil på något sätt eller mina kvaliteter? Så stanna upp ibland och tänka efter som att det hamnar i det här gamla spåret. Sen är det ju det här med helheten. Många, jag brukar säga det är som ett bord och du behöver fyra ben för att stå stabilt. Missar man ett av de här benen, då börjar bordet bli lite rangligt, och missar man två, då ramlar hela bordet. Och de benen jag pratar om, det är ju vår kosthållning, vila och återhämtning, jätteviktigt. Ibland vill man för mycket, så att, och där har man sett att till slut så börjar man gå bakåt i utvecklingen. Så att det är när vi vilar, det är då vi också kan tillgodose oss träningen. Så att den är enormt viktig. Och sen så är det tredje benet mentala träningen och sen den fysiska träningen i fjärde benet. Så att verkligen tänka, har jag med mig alla de här bitarna? Finns det något av de här benen jag kan skruva åt lite hårdare så att min satsning blir ännu bättre? Så att det brukar alltid vara någonting man kan förbättra lite. En del struntar med kosthållningen och förstår inte vilken otrolig effekt det har på vår prestationsförmåga. Och så sömn och vila som jag sa, eller mentala biten eller den fysiska biten. Så att se till att med helhet, tänk alltid helhet, det gör stor skillnad. Och kan vi förbättra oss kanske 2-3%, det är jättemycket på toppen där det skiljer små marginaler mellan att vinna och förlora. Vad hade du hållit på med om det inte hade varit brottning? Ja, hade jag inte börjat med brottning, då hade det nog blivit någon annan kampsport tror jag. För jag ville egentligen börja med boxning eller brottning, sa jag till mina föräldrar när jag kom hem. Jag var 7 år gammal och min lärare tyckte att jag skulle börja på någon idrott för att få utlopp för min energi, som hon sa. Så att jag sa boxning eller brottning. Mamma tyckte att brottning var lite schysstare. Hon sa att det är ingen slag mot huvudet, sa hon. Hon tyckte att brottning var ett bättre sätt att mäta kraft, det är enligt henne då. Sen har jag tränat en del boxning genom åren också. Jag tycker att det är jätteroligt. Men på så sätt så blev det brottning. Men sen är det klart, ja, jag vet, det hade säkert varit någon annan idrott. För att jag har alltid gillat här att tävla. Och det har ju varit allt från löpning till att klättra i träd och brottas. Och på alla möjliga olika sätt. Så jag tyckte att det var väldigt roligt att mäta kraften på olika sätt.